Senast igår kunde vi läsa i Expressen om hur Socialdemokraterna dök upp på ett Hamas-vänligt evenemang i Malmö i söndags. Zinaida Kajewicz stod på scenen inför en publik fullproppad av Palestina-flaggor och sa att civila palestinier ska inte straffas för Hamas terrorhandlingar, förmodligen helt ovetande om vad palestinier generellt sett tycker om Hamas. Stödet är grundmurat, men nu vet hon det. Det här ritar om den politiska kartan. Socialdemokratin är generellt sett en vänsterrörelse som skyddar arbetsvillkoren för den egna befolkningen. Utländsk arbetskraft som tar för lite lön eller semester utvisas. Utländska företag som inte vill spela på den svenska marknadens villkor motarbetas. Svensk socialdemokrati är ett slags nationell socialism, vilket skiljer dem från kommunism. Socialismen, nationalsocialismen och kommunismen vill ha en stark stat, höga skatter och låg personlig frihet. Men kommunisten låter gärna gränserna vara öppna. Nationalsocialismen hamnar längst ut på högersidan tillsammans med till exempel Hamas, medan den nationella socialismen och kommunismen hamnar på vänstersidan. I mitten hamnar de måttfulla och frihetliga, de marknadsliberala och demokratiska. Här hittar vi socialismens stora fiender, som till exempel Israel. Men det är till de marknadsliberala länderna som många företag söker sig. I Israel har företag som Microsoft, Intel, IBM, Cisco och Motorola stora kontor. Att nu svensk socialdemokrati sträcker ut en hand till ett högerextremt folk, nämligen de palestinier som nästan helt unisont stöttar Hamas, kommer att innebära problem, vilket Zinaida Kajewicz fick erfara när hon uttalade orden Hamas och terror i samma mening. Det är mycket intressant att partiet tror sig kunna tämja denna drake, och det ska bli spännande att följa utvecklingen framöver.